Magnus Steinsland. Jeg jobber som leder. Mitt navn er Trond Oppegård. Jeg jobber som mentor på Jegerstadgården. Og jeg har også en lang tid som med egen erfaring nå. Jeg har lang tid som forretningsmann, så jeg har ikke hatt noe egen erfaring. Men vi fyller hverandre roller, vi fyller hverandres roller da. Ja. Jegerstad gård ligger helt søder i Norge. Det er i en by som heter Kristiansand, som 100 000 mennesker bor. Vi har et stort universitet. Selve gården ligger like ut forbi City senter, og det er kun 100 meter til universitetet. Det ligger veldig idyllisk til. Og vi driver forretningsutvikling, og vi driver rehabilitering. Forretningsutvikling, da driver vi en stor stall. Vi har 36 hester. Vi driver ridundervisning. Vi driver en hundedagis. Og vi driver en entreprenørvirksomhet. Og vi skal i gang med en restaurantvirksomhet og en konferansevirksomhet. Og vi har, i år så har vi et nettoresultat på ca. 1 000 000 kroner. På næringsvirksomheten. Og det er vi stolte av. Her bor det 8 mennesker her i dag. Nei, det bor 10. Vi også bygger et nytt bygg, hvor det kommer inn 18 nye, så da har vi 26 mennesker. Som bor, jobber og lever på Jegerstad gård. Var det? Trond, var det? Ja, det var... Var det en grei innledning? Er ikke det et fantastisk bilde? Her kan jeg kjenne energien som... Ja. Alle er en ressurs. Er det noen som tror at ikke dette er ressurssterke mennesker? Er det noen som ikke tror at disse kan gjøre en god jobb? Eller som kan ha et meningsfullt liv? Finnes det noen arbeidsgivere? Finnes det noen som driver forretning som ikke vil ansette disse? Når en arbeidsgiver eller en altså blir kjent med disse menneskene, alle vil ha dem. Det er en fantastisk energi. Han jobber, han er første mann som flytter inn, Steffen. Han jobber nå på noe som heter Elkem og driver med i en produksjonsfabrikk. Og han er fantastisk dyktig, de kaller for klokka, for han kommer alltid på tid. Han gjør det han skal, han går det han skal. Han er fantastisk god medarbeider. Dette er Marianne, hun er sjef for hundedagis. Flere anstelde. Ja. Det er bra gjeng også. Fire grunnelementer som Jegerstad bygger på. Det er de som står her. Det er en plass hvor man kan være over lang tid. Man kan være der til man er klar til å stå på egen ben ute i samfunnet. Og vi tenker, sånn, vi tenker at de dreier seg om minimum 3 år. Det er lang tid. Men vi tror jo også at det er det som trengs for oss å få gjøre endringer. Alle som kommer til oss er egentlig ganske utålmodige. Ting skal helst skje i går. Men det med altså å stå i ting gjennom tid, i motsetning til tidligere hvor man har anvendt droger, så må man på en måte stå i ting. Og vi tror at veksten det er liksom å gå gjennom også de prosessene der med også, å face ting i hverdagen. Det er mange, for mange sier det liksom et, når de sier, når de hører det at ja, vi skal være der, vi må være der i 3 år, eller. Men jeg tenker at det, når folk kommer inn til oss, så er både egentlig det første året, det går egentlig med på oss å på en måte lande litt og begynne å føle seg trygg, begynne å bli mer trygg på seg selv. Og gjennom det fellesskapet som vi har, som på en måte folk får utfordre seg i, folk får trene seg på ting som
ikke de har vært vant til i et liv i aktiv rus da. De må stå i konfrontasjoner med folk, de må lære seg å respektere folk, prate til folk på en ordentlig måte, legge fra seg alt den der type kåk-mentalitet som man har hatt gjerne i et aktivt rusliv. Sånn at det med å kunne både respektere og opparbeide seg etter hvert empati på andre, det er noe som skjer over tid. I et fellesskap som er trygt. Vi har jo ikke hatt en rusepisode på Jegersberg gård. Vi har oppått snart i 3,5 år. Det er ikke tema, men altså det er klart at vi er ydmyge i forhold til vår bakgrunn eller våre liv tidligere, men det er ikke tema, det er ikke liksom drivende på Jegersberg gård, det er egentlig hva som skjer i arbeidslivet, fritida, hvordan vi skal håndtere forskjellige situasjoner, og det er der praten går. Så det, jeg tenker at miljøet over tid, det er det som er med på å skape suksess hos oss. Ja. Jeg vil bare si, hvis du skal utdanne deg som snekker, eller hvis du skal bli lege, eller hvis du skal bli økonom, så tar det 5 år ja, å ta seg en utbildning. Her så skal du da kunne komme fra, du har ikke levd et normalt liv. Alle dine venner, alle dine relasjoner, din økonomi er gått helt til helvete, alt er galt. Så skal du da fikse livet ditt i løpet av 3 måneder, 6 måneder, 9 måneder, eller det er jo bare tull. Man trenger tid for å kunne få alle disse utrolig store problemene. Få de på plass. Altså, når man er ferdig og har bodd og vært rehabilitert, så må man kunne komme ut i et liv som er fylt av gode saker, som er fylt med gode venner, som har en meningsfull jobb. Du har dine relasjoner på plass, din økonomi er på plass. Man kan jo ikke komme ut i et vakuum. Det er helt umulig. Og så skal man i helsike klare å håndtere livet når man ikke har håndtert det før. Så skal du komme ut fra problemer. Det tar tid å etablere det normale livet. Og alle disse her, tid, fellesskap, mentor, kvalifisering, det er vår strategi å jobbe på. Da står Trond sier, de spiser sammen, de jobber sammen, de trener sammen, de løser problemer sammen. Det er jo ikke, altså vi har jo ikke noe, det er jo ikke noe sånn terapeutisk samfunn hos oss. Altså vi, terapien for oss, det er det at vi hjelper hverandre, vi gir av våre erfaringer. Vi har lykkes bra med å ha en sammensetning av folk som med erfaring. Også har vi også lykkes, synes jeg, med det med å ha folk som Paul Magne, som kommer fra næringslivet, og vi har også folk fra sosiale sosionomer. Altså den forskjellen, og det er den som skaper på dynamikken, og som gjør at folk kan referere litt både til meg som tidligere misbruker, og jeg kan bruke meg selv som mentor, en kan gå ved siden av dem, pushe dem litt fremover og coache dem. Men det er klart at for en misbruker, for meg selv var det også sånn at det jeg egentlig ville ha, det var et normalt liv. Det var et A4-liv. Men jeg hadde jo egentlig ikke begrep på hva det var. Det er Jegersberg en arena hvor man på en måte kan få normalisert mye av de tingene. Og da er det viktig å ha også, jeg tror det at hvis det var bare tidligere misbrukere som jeg selv som skulle vært på en sånn plass, da hadde det bare det kaos. Så det er veldig spennende med Jegersberg også, at vi er en sånn sammensatt gjeng som på en måte greier oss trekke ut det beste av hverandre. Jeg tror vi må snakke litt om kvalifisering. For det at når du flytter inn på Jegersberg gård, så sier du at du skal bo der 3, kanskje 4, 5, 6, 7 år. Du betaler din husleie, og du betaler for mat og kost, så du kan bo der i 20 år om du vil. Om du trenger de trygge rammene når kvelden og helgen kommer, da skal du bo der. Du flytter ikke ut før du er klar. Det er opp til deg selv når du vil flytte ut. Men vi må kvalifisere når folk flytter inn, så må de sørge for at alt for hygiene, at de kan bo, de kan stede rommet, de kan lage mat, de kan få orden på alle disse sakene, men også at de har lyst på en jobb. Det er klart, de vil jo ut og jobbe, alle vil jo ha en jobb. Altså,
Man jobbar ju 30% av livet sitt. 35, någon 40. Vad hade livet varit utan en jobb? Det hade bara varit tull. Så när vi kommer, när de flyttar in, så må de allerede, de må begynna att tänka att de ska ha en utbildning, de ska ha en jobb. Och här är vi ute, där är vi med näringslivet, detta är en bedrift som heter Elkem Solar. Och där är Steffen. Då har vi fått en avtale, då kommer vi ut här och han börjar jobba. Så hela konceptet ändrar ut i att näringslivet, så, welcome, ut i jobb, tjäna pengar, få ett bolig, få ett hus, ja, skapa familj. Ekonomisk, en aktiv rusavhängig, han brukar 5 miljoner i år av offentliga pengar. 5 miljoner. När Steffen kommer ut så tjänar han en halv miljon som har han betalat skatt och han blir en positiv person i samhället då. Det är också lite viktigt att säga att vi är ju helt medicamentfritt. Och det är det vi tror på. Vi tror att alla, alltså det var ju liksom inte det som var meningen av verken med mitt liv eller de som bor där, att ja, hvis man går tillbaka till barndom eller till 12 år, hvor livet egentligen inte var, hade de samma konsekvenser. Så det var inte det som var meningen av mitt liv, att det skulle gå 25 år bara full av droger och kriminalitet. Det är inte det som är meningen med livet, och jag ser att det är så mycket resurser i alla dessa människor. Och det är klart att den kreativiteten också som man måste ha för att vara aktiv rusmissbrukare, hvis man på en måte kommer fri från den och kan bruka kreativiteten sin i ett, som nykterist, så är det otroligt vad som bor i folk, alltså vilka resurser de har. Och det är det man behöver bygga upp självbilden, och det är att visa att det är en resurs, det är bruk för mig. Det är viktigt. Så det är, det spelar vi på hos oss. Och det unaturliga. Det unaturliga livet. Det är inte naturligt att dopa sig eller kriminalitet. Det är helt unaturligt. Så det, när du blir ersattad det med det normala livet, då sker det saker och ting. Då sker det fantastiska ting. Ja. Eller hur, Tom? Jo, nej, det är sånt alltså att det är ju det som att en halv tid, att det är klart att det är otroligt. Ja, jag har bara sett att det är inte något som kommer som en sån ordentlig uppfattning. Det kommer bara av sig själv, naturligt, med att du är i omgivelser där folk tänker framåt. De ser inte på goda verk, men de tänker framåt på vad man kan få till. Det har otroligt positiv inriktning på alla som är där. När du kommer in på Jägersberg, så må du vara motiverad, du må leva, du må önska att leva ett nyktert liv. Det kan bli jävla vanskeligt, för det är ett jävla jobb att bli rusfri och få det till. Men det går bra. Men du måste jobba, det är ett ordentligt jobb. Och det kan du inte göra alene. Du må göra det samma. Du kan inte sitta på en liten hybel ensam och så få det där till. Det går inte. Och då, detta är ett bild. Då har vi varit på studietur. Eller har ni jobbat allesammen eller studenter? Tror ni på studietur på exempel det här studerar vi idag på studietur. Vi drog allesammen till San Patrignano i Bologna i Italien för att visa liksom löfte de ta de på allvar, utdanna de, kvalificera de. Bara för att resa ner till Italien var wow, Italien. Ta det på allvar, det är resurser, det är människor med håp och tro och allt detta. Så fällskap, det är sinnssykt viktigt. Ja, vi tror ju att ingen kan greja alene. Så att det att ha en tillhörighet, det är väl den starkaste drivkraften vi har för människor. Och så det att kunna se att någon gå samväg som det är, gå foran det gärna, det är en otrolig inspiration. Så att det att bygga fällskap, särskilt på Jägersberg går, och ju fler vi är, ju starkare blir vi. Och sen är det också viktigt att i en senare fas så bygga sig upp till ett nätverk ute då. Och vi samarbetar med väldigt många rusfria organisationer, både allt från säljhjälpsgrupper, och till något som heter Kirkens Bymission i Norge.
hvis du går tilbake her. Når vi prater om den turen som vi hadde, den studieturen som vi dro til San Patrignano og besøkte den organisasjonen som var der nede, så kan vi sitte i Norge, og vi kan formidle opplevelser, vi kan bruke det som referanse, hva vi lærte av turen, hva vi opplevde, altså ha så gode minner. Og det er så viktig at du har bygger det der normale livet i alle aspekter. Ikke bare at du skal slutte med droger, men du skal fylle livet ditt. Du skal reise. Hva hadde livet vært der som ikke kunne reise da? Jeg hadde jo ikke hatt mine minner om fra Thailand, USA til, sant? Og det er jo der vi må tenke sånn. Vi må bygge det vanlige gode livet. Og fylle det unaturlige må vekk, og fylle det med gode, naturlige saker. Og med fellesskap. Vi driver, som jeg sa, vi driver stall og hundedagis. Det er ingen som er syk. Det er ingen som sier, jeg er syk. Jeg kan ikke komme på jobbet i dag, jeg er syk. Ja, hvor er du syk henne da? Nei, bare føler meg. Ja, kom deg på jobb da, altså, fiks det. Altså, det er ingen som er syk hos oss faktisk. Noen ganger så er det selvsagt det, men ikke den der idiotsyke, sant? Ja, men det finnes ikke, for da må noen andre stå opp, så må de håndtere hesten. 36 hester skal ut. Ja vel, bare ligge og være litt syk du, så kan han gjøre jobben alene. Det kan du ikke gjøre, for det er fellesskap, sant? Kan vi leve og lure deg unna? Og hvis du skal inn på Jegersberg, og så hvis du liksom har en plan B, at du skal bare inn og kapitalisere på Jegersberg, jeg skal ikke bli drogfri, jeg skal bare inn her og, ikke sant? Da må du lure sånn som Trond. Det er liksom ikke meg som leder, det er det guttene her. Det er de du må bløffe. Og det gjør du ikke. Vi lever veldig tett på, og det er klart det at jeg tror det er også det at ganske tidlig, så hvis en har en sånn innstilling når en kommer her, så forandrer det seg veldig fort. Blant jeg ser at det er på mange måter bygger seg en familie der inne, og den blir etter hvert større og større. Så det blir referanser på resten av livet til veldig mange. Her ser vi på fjelltur. Vi har en fantastisk natur i Norge, sånn som dere har i Sverige. Og vi er litt finere, kanskje? Nei. Har vi gått på tur i vidda på flere dager, og skaper virkelig, kommer inn et med naturen. Vi har også samarbeid med Basta, og i år så hadde vi to kjeller fra Basta som var med oss på fjelltur. Synes det var helt fantastisk. Og det er fantastisk å gå sammen, som et team, og skape fellesskap, og få opplevelser. Så vi bygger da håp og tro, altså. Det er det vi tror og vi håper og vi vet at det går vel. Og på 3,5 år, 22. mai, da var det 3 år. Zero relapse. Ingen tilbakefall. Ingen vold. Ingen trusler. Ingen shit, for å si det sånn. Skal vi ta noen frågor? Har vi tid til det, eller var det? Ja, det er noen som har frågor her. Har du några svenskar som bor där? Nej, vi har inte det. Varför? Har ni avtal med Sverige? Nå, Göteborg har varit på besök hos oss, och de kommer tillbaka med en delegation, så de önskar att skriva ett avtal med oss. Vi kommer från Göteborg som du hör. Hur kan vi komma till er på studiebesök? Dere kan bara kontakta oss och så kommer på studiebesök. Ja. För detta här du pratar om, jag var på San Patrignano, det är ungefär deras anda och deras hopp och deras tro. Och kan ni förmedla det i Norge, så är detta fantastiskt. Ja. Underbart. Ja. Vi får besök från Bergen, Stavanger, Oslo, Steinkjær. Alle byene kommer til oss nå. Det er sånn lukt til Kristiansand, lukt til Jegersberg. Så vi har hatt
väldigt duktig politiker som har varit med och byggt upp detta. Och vi har ju också, vi har också ett samarbete med Sankt Patriano. Vi har folk som hospiterar upp hos oss, kommer upp en i oktober. Alltså, vi hämtar mycket inspiration från Sankt Patriano, men vi är en mycket mindre målstock. Vi önskar allikevel att bli mycket större. Yes. Sankt Patriano har ju också att de har alltså, finansierat med hjälp av sin verksamhet. Ja. Vi har pratat om grundlagen och sånt. Ja. Helt finansierad av kommunen, eller har ni också ja. Den tanken? Kommunen äger oss, men vi är inte så väldigt kommunala. Men de äger oss, så vi är en avdelning i Health and Care Department. Men vi lever vårt eget liv på utsidan egentligen. Och har vår egen logo och... Men vi har ju driv och stall, näring, som vi ska ha också ekonomisk uavhängighet. Vi ska tjäna mest möjliga pengar för gården, för kapitalet. Man blir mindre sårbara för politiker. Det har varit som att vi har någon stora styrka igen. Ja. Absolut. Ska vi ta ett spörsmål? Ja, det var egentligen frågan egentligen. För som all missbruksvård så är ju i lågkonjunktur så vill man ju gärna hitta de enkla lösningarna. Då blir det kortare behandlingstider och mer medicin och mindre fällskap och behandling. Så här. Men du menar alltså på att det är inget problem att ta emot rätt klientel om de är motiverade, för då är inte pengarna problemet alltså. Är det så? Ja. Det låter ju väldigt bra. Ja. Så det gäller alltså att motivera folk och sen så får de komma till. Ja. Men vi skannar motivationen. Jo, det är ju stort hinder så att säga. Ja. Visst är det så? Ja, eller det är en stor möjlighet. Jo, men självklart, men om man tänker sig en ung människa som inte förstår att den borde motivera, så är det ju ett hinder. Vi måste se det här tiden, så att, då får vi heller fråga efter föreläsningen är färdig. Ja, då ger vi ord till dig. Tack! Jag har varit nykter och drogfri i 17,5 år.
Men mitt problem är att när jag tar så får jag inte nog, jag vill ha mer. Och det är det som är liksom narkomani. Efter den här tiden då, första 28 dagarna, så flyttar man över till ett annat hus. Vi har 30 platser, plus att vi har 4 kollektivboendeplatser och 6 träningslägenheter. Men i det här andra boendet, då blir det mer eget ansvar, ännu mer eget ansvar. När man då börjar kombinera social återanpassning, det beror på vilket hus varje kille. Och att man börjar jobba mer med liksom bakomliggande orsaker till missbruket. Där vi har då 3 fasta obligatoriska program som man ska göra. Det är kriminalitet som livsstil, Gunnar Bergströms program. För det, många har ju det problem i sig, liksom. Man blir drogfri, okej, det är en sak, men sen börjar man utveckla kriminella tankemönster och kriminella drivkrafter. Det måste man ta en titt på, vilka är de starkaste hos en. Och att det brukar leda tillbaka om man inte tar tag i det. Många av våra killar tänker ju, ja just det, vi har bara män i behandling. Många av våra killar tänker ju, nu när det är drogfri kan jag göra bra affärer. Och det kanske funkar ett tag. Och så, man får pengar, men också så man får pengar och går ut på krogen och sen är det över. Eller sen är man tillbaka. Sen jobbar vi, så har vi ett anhörigprogram där man bjuder in en anhöriga. Det är frivilligt förstås, men vi jobbar rätt hårt på att få dit anhöriga. Så att de anhöriga ska få liksom, ta del av det här sjukdomsbegreppet. Liksom, vad de bakomliggande orsakerna till missbruk, det är viktigt. Plus att de anhöriga utvecklar också det här som man säger medberoende. Det finns ju mer, fast det kan ju liksom bli fel, det kan gå för långt att de blir så kallade möjliggörare till fortsatt missbruk. Att man liksom börjar, att de börjar liksom ge upp och liksom, men det är okej, du kan knarka hemma. Liksom, bara du inte gör det framför pappa. Liksom. Det kan ju gå så långt, men där behöver de få lära sig lite om det. Och så möts de i en grupp där då man får ventilera till varandra. Sen har vi även då sorgbearbetningsprogram. För det är oftast, det är väldigt, 10 år har vi kört sorgbearbetning. Från sorgbearbetningsinstitutets utbildning, så vi är certificerade sorgbearbetare. Och det har varit ett väldigt uppskattat program. Där man då, det är väldigt många har med sig obearbetade förluster. Det finns mycket sånt i våra killars historia. Som liksom, man har inte lärt att hantera vissa känslotillstånd. Det är där man har börjat fly från dessa känslotillstånd. Nu får man lära sig en metod och göra ett konkret sorgbearbetning på en förlust. Vi har ett tajt samarbete. Vi försöker ha uppföljningsmöten och planeringsmöten med de placerande myndigheterna en gång i månaden. Vi är frivården, socialtjänsten, vi har nära samarbete med, vad heter det, arbetsförmedlingen och så. Och efter den här perioden då försöker vi liksom slussa om vidare grabbarna till liksom arbete. Framförallt arbete tycker vi är bra att ha börjat med. Självklart om det är någon som studerar och så, men det kan vara bra att börja jobba och få en viss ekonomisk grund så att man kan börja betala av sina skulder och så vidare. Under många år har vi liksom vetat, vi har ju vetat att det här fungerar. Alltså jag har aldrig fått ner det på pränt. Så det är liksom när man har på sådana här tillställningar, sådana mässor, när man har ute och pratat, då har man, hur vet man att det fungerar? Så då har det varit så, fan, vi måste kanske hitta ett sätt där vi då kan presentera våra resultat. Och där började vi då, för kanske vid 05-06, börja ta kontakt med en som heter Sten-Åke Stenberg, som är professor inom social forskning och som numera är även vår styrelseledamot. Och då började vi jobba med ett uppföljningsprogram, eller uppföljning, hur vi ska uppfölja upp våra patienter. Dels så under den här processens gång har man lärt sig jättemycket, men det har ju dels varit liksom för att, för jag undrar, hur går det för han där borta som var här för några år sedan? Liksom? Och liksom honom, vad undrar det för honom liksom? Om man har hört någonting där liksom,
Så dels var det ju viktigt att vi ville ha den här återanknytningen till våra patienter och att liksom också någonstans även visa till våra, de som placerar och betalar massa pengar för att de ska göra behandling, hur det går liksom. Inte bara säga, nej men det går bra. Så vi började med det här, så då var man ju tvungen att kolla olika. Vi fick förslagen, det är därför jag tänkte presentera den här rapporten som den senaste. Vi kollar liksom enkelt försörjning, boendesituation, hälsotillstånd och så vidare. Jag kommer gå igenom liksom hela tiden går framåt. Vi kan börja med till sidan 11. Där vi då liksom har, nu har vi kommit så långt i det här, vi har hållit på med det här. Först var vi tvungna att ha vissa frågor vid inskrivning, så man har samma frågor när man följer upp 2 år och 3 år efter behandling. Så har vi först då kollat antalet. Man måste ha gjort minst en primärbehandling. Så vi har nu, vi är uppe i 327 patienter är för intervju. Tyvärr så, liksom det har vi också märkt, det är att vi har blivit bättre med åren på. Det är att vi får tag i 164 stycken. Och 144 får vi inte tag i. Det här är alltså den här perioden. 2 år efter behandling. Och sen vet jag att 5 har dött. Avlivning. Och sen så kan vi, och sen vet vi också att 14 stycken är tillbaka från kriminalvården. Gå ner lite grann bara. Här, sen har vi kollat uppdragsgivare. Vilka är det som köper våra tjänster eller som ger oss uppdrag? Då är det ju stor, alltså 25% är ju socialtjänsten då. Och kriminalvården är ganska hög procent. Det är alltså, vad blir det? Ja, över 70%. Då har vi delat upp det. Vilka som är vårdvistelse, vilket innebär de som kommer i slutet av fängelsestraffet. Eller vilka som får kontraktsvård. Hur många är det? Det är de som får dömda till att göra behandling. Och sen finns det ju vissa där arbetsgivare går in och betalar. Och även vissa betalar sin behandling själv. Och det vi kan kolla på, du kan gå till sidan, nästa sida. Det vi kollar på är det här med bostadssituationen. Hur det ser ut vid inskrivning. Då kollar man hur det ser ut vid inskrivning och hur det ser ut 2 år. 2 år och 3 år efter. Nu har vi, i år har vi gjort så att vi har tagit in det så här. Alltså, vi har hållit på med det här själv. Vi försöker utveckla det här så det blir så bra och så liksom, snyggt som möjligt. Så vi tog in så här statistikbyrå som hjälpte oss med staplar lite så snyggt. Vi kan gå till nästa. Här har vi den då. Det här är 2 år efter behandling. Då kan man se skillnaden hur det ser ut vid inskrivning. Vilka är som har, hur många som har egen bostad och eget hyreskontrakt. Och det man kan se efter det att hemlösheten ökar, minskar kraftigt. Så här ser hemlösheten ut vid inskrivning. Den är så hög. Alltså det här antalet. Och sen går det ner ända dit 2 år efter behandling. Så du kan ta ett steg till. Och 3 år efter behandling så är det 0 på de här, alltså 164 vi får tag i. Så det är liksom helt fantastiskt överraskande. Vi har varit ju själva överraskande över det. Sen kan du gå vidare. Det kommer till det här som liksom var en chock första gången jag började ringa runt i de intervjuerna. Där vi kunde se den enorma ökningen av självförsörjning. För många som kommer från oss har ju noll inkomst. Jag kommer visa mer eftersom de kommer från kriminalvården. Och det man kan se är ju... Jag undrar om vi ska ta stapeldiagrammet istället. Det man kan se är ju liksom hur många blir självförsörjande. Så här såg det ut. Den här kunden 2 år efter behandling. Så var det så här många som hade lön vid inskrivning. Hade jobb och lön. 2 år efter behandling så var det ändå sån här ökning. Och jag tänkte, ja, det här är liksom. Sen har vi gjort, jag kommer visa längre fram. Så har vi även gjort en
genomkörning av Skatteverket för att få en källa som inte bara var intervjuer, men jag kommer till det. Vi går vidare. Och sen här då, 3 år efter behandling, det ökar fortfarande när det gäller egen inkomst. Och att man ser att socialbidragen minskar. Och kriminaliteten. Vissa uppgör det vid inskrivningen. Vad är din huvudsak till försörjning? Vad har varit kriminalitet? Sen kan du gå igen vidare. Det vi också kollar i levnadsförhållanden. Då frågar man ansökningen, hur har din levnadsförhållanden sett ut senaste året? Har förbättrats och förändrats? Du kan gå ner till staten. Och då ser man ju liksom hur de bara säger i inskrivningen, grabbarna. Och hur man säger 2 år efter behandlingen. De anser att deras levnadsförhållanden har förbättrats. Och så ser ni här att det minskar liksom. Jag går vidare. Och det ser ja, ungefär likadant ut 3 år efter behandlingen. De anser att det är till och med bättre. Och sen hälsobestånd, det är så här klassiska frågor av mycket gott. Man ser ju, det kan man egentligen starta. Att det blir också bättre, man anser att det är bättre. Alltså det är mycket godare jämfört med hur det är. Här är det gott, men det många av dem har gått över hit. Och här är det ingen liksom, ja, här ser man att det minskar. Och sen kan vi gå vidare. Nu kommer vi till drogfrihet. Här är liksom det som kanske är mest intressant. Tycker för vissa då. Och det vi har kollat är ju liksom att alltså, man ska ha ett drogfrihet när man ringer. Så då kan man har delat upp vilka som har över ett år och mindre ett år. Vi kan gå till nästa där vi också har kollat huvuddroger. Men det är en bra liksom. Så vi kan gå vidare ner. Här. Då har vi kollat liksom. Här är en bra bild. De som uppger amfetamin som huvuddrog. Då får vi tag i 43 stycken. Av de här 96. Av de här 43 så är det 28 drogfria. De uppger det. Sen har ju vi liksom vissa som går på eftervård, vi hjälper vissa med körkortsärenden och så. Men liksom det är ändå intervjuer. Det är inte det att vi liksom går och tar en pissprov. Men, ja. Alkohol, det är 67 som har alkohol som huvuddrog. 26 får vi tag i, 12 är nyktra. Så här har vi 3 år efter. Jag kör bara, det kan vara på det. Cannabis. 39, och det som jag snackas mest om på sista tiden, det är ju det här med heroin. Eller jag kan ta det här med kokain först. Det här var ju väldigt otroliga siffror som jag blev helt chockad över. Det här var liksom 50 stycken som uppgav kokain som huvuddrog. Vi fick tag i 29 stycken. Av de 29 som 24 drog fri. Det är liksom... Jag ringde runt olika forskare i Sverige. De här nere i Malmö högskola och frågade. Hur kan det komma sig att vi har så höga huvuddrog för kokainister? Då var det inget konstigt. Det är inget konstigt alls. Oftast är de som har kokain som huvuddrog har oftast andra områden som är fungerande i livet. Som jobb och kanske bostad och sånt. Och sen har vi heroin då som när vi kan se på hatten att 99 så var det 28% som hade heroin som huvuddrog. 2009 så var det 6%. Då förstår ju vi att det handlar om att den här underhållsbehandlingen har ju de flesta får inte, ja, de flesta får ju det istället för drogfri behandling. Men där kan vi också se att det funkar. Vi får tag i 15 av 28 och 7 är drogfria av de här 15. Det är ju jättebra, tycker vi. Sen kan vi också se att det kommer till nytt här då, Subutex. Fanns inte förut. Då de uppgör Subutex som huvuddrog. Ska jag gå ner? Och sen som jag nämnde det här tidigare då, när vi kom på i år, alltså vi kan ju köra alla våra patienter i skatten.
genom Skatteverket, för det är en offentlig handling. Och då kom vi på det, då körde vi alla. Och då kan vi även få en liten bild på hur det går för de här som inte får tag. Och du kan, alltså det kan gå ner ända ner. Jag känner till mig med det. Men jag har räknat ut siffran och det är väldigt intressanta siffror. Ända ner, sista. Jag tror att det vi kunde se på de fyra årskullar, 08 till 11. Då kunde du räkna ut ett år innan behandlingen. De här alla som inskrivna och som gjorde minst 28 dagars. Då var det 28 dagars behandling mellan 2008 och 2011. Det är så fyra årskullar. De årskullarna hade i årsinkomst hade 10 724 100 kronor. Så mycket hade de i årsinkomst, tänk på det. Två år efter behandling så var det uppe i den här summan, samma kund. 26 miljoner någonting där. Och tre år efter behandling, 27 miljoner. Det här är nya, helt nya siffror. Som liksom också ger en viss, vad ska man säga, även, det gör att även de här intervjuuppgifterna är liksom mer sanningssäkra. Det här kommer från det kommer från Skatteverket. Det är som källa. Och det känns ju jättebra att kunna visa de här siffrorna, för att det är ett tecken på att det fungerar. I varje fall ur det här perspektivet, att man liksom, vad heter det, att de blir självförsörjande, som du är inne på, att de behöver ta skatt på det. Och det vet ju vi också, de som kommer till oss är tungt kriminellt belastade med tungt narkotikamissbruk. Man klarar inte på hur de gör om de börjar knarka. Så det här är fakta. Frågor? Så det blir ganska lätt liksom, eller lätt, i Stockholm
finns det ju jobb. Har du ett lönebidrag och dessutom kanske har någon form av yrkesutbildning så är det relativt lätt att få ett jobb. Faktiskt. Men det som är bra är ju det här inkörda samarbetet. För att de här siffrorna, det är inte bara våra förtjänst. Det är ju självklart framförallt grabbarnas, men det är ju även samarbetet som finns mellan olika myndigheter när det gäller liksom återanpassning. Så, ja. Jag svarade på din fråga, va? Ja, det är bra. Jag blev klokare. Det här med bostäderna tänkte jag på. Det är jättesvårt att komma in på i bostadsmarknaden när man har skulder och så vidare. Och vi hade många pengar, hörde jag. Men hur kommer man vidare sen? Precis. Det man gör i de här uppföljningssamtalen och planeringsmöten med socialtjänsten. Det är alltså, själva bostadsfrågan ligger egentligen på liksom stadsdelen i kommunen. Och det man gör är att starta en boendeplanering med socialtjänsten och där då förhoppningsvis så kommer det mynna ut igen en försökslägenhet. Som socialtjänsten. Men det här är ju, det beror på, alltså det finns ju olika stadsdelar som är lite bättre, har bättre inarbetat när det gäller det. Sen det får ju de liksom lägenheter som bostadsförmedlingar. Som är liksom, det finns ju öronmärkta lägenheter till folk som ska återanpassa. Våra träningslägenheter kan man inte ta över. Där bor man med ett tag. Och det handlar mer om att socialtjänster har ingen annat att erbjuda. Det vi också har ett samarbete med idag, det är inget officiellt, det är mer ett inofficiellt samarbete, det är med skyddsvärnet. Och de har ju rätt mycket träningslägenheter. De brukar liksom, och då är det oftast, så de lägenheterna vi har, det är ju 6 stycken. Där får bara stockholmare bo, för det är bostads Stockholmshem och familjebostäder har bestämt det. Men alla som kommer från kranskommuner eller från mindre orter, då brukar vi rekommendera dem till skyddsvärnet. Men det är ganska intressant, för att det är själva förvånande över att fortfarande är det liksom, man ser ju här i tre år efter behandlingen att hemlösheten är noll. Helt otroligt. Okej, vi kan också se att många har ju där, vi står ju lite mer noga, vi kan hämta sådana här förresten, där står det liksom att man är inneboende, det är detaljerat om man kollar det här. I andra hand innefattar det träningslägenheter och så. Men det är ju ett problem. I Stockholm finns det jobb men inga lägenheter. Sådär direkt, man måste trycka. Kom och ta för här om ni vill ha rapporten.